Detta är Ungers handtag Ergotech. Det finns i två längder. Det här är den normala längden och sen finns det en förlängd modell som är förlängd med 2,5 cm. Alltså själva greppet är lite längre för de lite större händerna. Ergotech-handtaget har ett snabbfästesystem här på baksidan. Det är fjädrande bakstycke som du trycker in med tummen så att skenan kan få plats här inne. En del har svårt för att få i skenan för att bakstycket har två stycken sådana här hajtänder, spetsar. Jag vet inte om ni ser det. Och de här två spetsarna ska in i skenans urgröpningar här på två ställen. Och det kan vara lite svårt att trycka till med tummen så att bakstycket öppnar sig tillräckligt. Och det man gör är att, det som är lättast att göra, är att istället för att försöka få ner skenan rakt ner och trycka in bakstycket så mycket som möjligt så att det kommer in i de här urgröpningarna, vilket är svårt. Jag har till och med svårt här, fast jag tar i allt vi orkar. Så är det lättaste sättet att ni vinklar ner den så här samtidigt, alltså ni går ner med skenan så här istället. Och sen rättar ut den. Så att det blir den här rörelsen. Och även när ni ska ta bort skenan, när ni ska byta gummibladet, så tryck in bakstycket och så vinkla ut skenan så här. Inte dra den rakt upp, försöka dra den rakt upp, utan så här. Här får ni i den. Så. Och så ska ni upp och så vinklar, tar ni upp den. Lite lättare.